Idag är vi i Marasull, mitt emellan Torrevieja centrum och Punta Prima. Här är nära till allt. Det är ett lugnt område och lägenheten ligger bara ett par minuter härifrån. Vi går upp och kollar. Nu har vi kommit upp till den här jättefint renoverade lilla lägenheten. Här finns allt. Du har ett duschrum. Du har ett sovrum. Och bakom mig har du köket. Framför mig här så har vi den fantastiska utsikten och altanen. Den här lägenheten är värd att titta närmare på. Vill ni veta någonting mer om den här bostaden, kontakta mig. Välkommen hem.